God dag og enn fyr, velkommen til FSF-varspe, som hessfyr hever, hva skal man säga, ute og i, ja, vi tar vi jo hiv negardier og viker og mann men dels på grunn av landsestegionis, og helt kjøtt, hvordan kan man säga, tarpa dissner, vi kan ta tursna vi eisner, hvordan tar, hva tar hyllnast etter 20? Ja, så vi färdade Ursula hit i Ursula för så kunde vi inte vara bättre, men kjalt spel i halvtid att vi inte får bättre i den hejlan hopp och till resan är mitt intryck av folk är otroligt väl. Kjalt han sagt när vi täpar han också nej, 3-0, men folk är otroligt väl nöjt vid att vi väljer vår alla tyna. Nu ska vi då läsa Ursula hit i Ursula. Ja, akkurat, ja, men troligt också akkurat i tydligen webbar. Vi var åskarpare i varje personen och eisen i allersparsen, men kjalt spel i mittlen 16 meter. Det har halvtid vid vår... Og trolig vel nok vi så et annet sted, så har vi først kommet frem alle i mennesken til lenge vi er rett igjen. Ja, men det er nok råd frem på det at vi venner sporene ikke hvert og sønne, men kan man ha med en brøyting nå vi tårer bedre halte på bølten og hvert og sønne? Ja, men det gjør man helt klart. Altså, om vi tikkert hakt til mot Østerrike, vi tar lukkene hver rønter og maler som Østerrike har, og vi tar dobbelsen i hodnadsbørsk og så videre. Så at vi er jo vi ui i sin distan der, og ja, det er stor framgang spelmessig, men vi kjører. Som säger Janne att det är längt bättre än normal, men vi följer att vi borde haft fler stiga konton. Vi hade uppe borde fler stiga konton, så att på tamma att vi fronten över det inte chatter att hela, men det projektet vi har hållit vi tar er och i stora mening kallar vi det. Jag följer ett land där man kan ärgra sig över kappingen ända nu. Ja. Det verkar som om att det är östet lurer. Ja, det har det gjort. Vi har rullat väl vid unäkvinna distan. Vi har haft en distan vid det ordentliga skuffare. Och det är det. Vi får bänk med Torsland spelmässigt och resultatmässigt för sådana distan. Så det är bara något vi bara må leva vid. Men unäkvinna distan har spalt upp emot ödlingen linn. Så att vi är väl av det. Och månader ganska nu när vi kommer sagt att då kappar vi inte känner spelaren i förrigen över gång till landet. I mån till där vi så spel i marsmanna. Rent konditionsmässigt och spelmässigt är det rent tekniska är månande bättre, så det passar och nobbar bättre av att det är till ärsla sin lokus där snö att det är sin sent ut och på kapis ungefär. Några andra som är väl av det är FO-delden. Vi börjar så smått där för inuti sista fasna och än är allt vi öppe. Vi får lycka repetera tar sista distance var läkt till att det var 25 för att ha läkt 5 och 7 oktober. Ta var distance här APK och i 01 det bestämmer Wuchinger 02. 0-3 Vester, NSOI 2-4, UIFHB 3-1, OB6 TP 2-1. Og Janus, vi begynner en enda. Kaiven 1-0 ut i Arjun, som man sier, veldig veldig en bastion til Arjun-mannen i år. Bjerke av deres her, vi er sikre ned. Ja, i halvtid der har Bjerke seg, men det er masse tøye å vise, men i halvtid har Hessen distriver utrolig at utenker mye fire klaksinger. Jeg tror at Hessen sier en fire, at vi sier den enda vel nok. Jeg bestemmer færre enn en Lutland banka hjemme og ødelig. Det er tilbake 2-0 mot Wuchinger, og det er Wuchinger som står til disse nye chanser. Ja, men jeg hadde heller ikke at det er så overraskende. Vi ser det ganske fremme noen annen, for jeg tar for noen at... Altså, jeg bestemmer jeg bare bruk for å vinne, at Wuchinger var tritja Lutland i Europa, og det er jeg bestemmer ikke. Og så vil vi ganske at jeg bestemmer lager høyde til ekstra til at komme vi mot Wuchinger, men tøtter ikke. Så at nå er det her tung og kjekk ut her snakk om Europa-kopp. Og så er det Norsia Vester som tar sørste krampetrekningene der til Vostermåten, så enn så vinner for disse 4-2. Ja, og enn så heldig bare for at det går av stemmen der har vært i, og tar spela framvegis, faktisk for en møvel og ørenplass, og den disse som ikke er kommet her, han er nok støtninger mye akkurat det tøyfører noen, men altså, her var det helt av møvel og ørenplass, men til Europa går plass der spela for, og her ligger det vel an. Så fornekta sørste Vestes, UIF, ja, et eller annet sted Hølvar Habia, tror jeg, til Fuglafyr. Kanske inte så överraskande, men nu vant jag... Ja, okej. Okay. Jag vant att jag ens har på för att få av min under ena stiden, men hatten är för UF tar Henk och Ys framme, så tar det här över att öjla gott. Ska man inte Yslet till kappingarna och melda grätt ut och allt detta varselje. Och tar blöva vi i kjolt och möjligheten. Och Disney kan ska facka, så hänger det också alldeles gott. Så tar man, ska man ha respekt för. Och så är det B6 och TP. B6 vinner en tattan 2-1, men väl uppvården. Ja, och det är väl inte något överraskande jag tror att vi vet att det blir att det löst ännu och öjla troplatister och vi tar att ströja mot det inte att flytta ner upp 6 det var det nej att vinna Europa Cup stadväck här till Taimon och här var möjligen, gå och möjligen. Så det var att det blir 6 en plexi men det blir inte runt och gå så ytterst men det var bara inte något av det.
Og så det seksjon, de færre som nevnte Janne, så det altså ikke avgjørst til hvor jobb, og det nekve spennende disse her. Det vikskiftet til altså seksjon, de færre, sondagen 20. oktober, og det så sånn at alle disse her i sånne omfærene begynner klokken 15.00, og ta hver der heser. Votsinger KOI, Ebestreimer B6, HPTP, Nolse Vester AP, og UIFNSUI. Som du leger ut ved å si, KOI hever aller helst bjerget seg sett i beste deltene, skulle vidtja i gøtt, og det som kanskje mer sier for Wuching. Ja. Jeg vet ikke at jeg tenker så stor om fyrbarnet. Nei, men jeg tykker at vi da vil ofte snakke om hva vi vant an kjølsalig, ikke hva åsikker er det, og etter forskjellige. Nå at det finnes en sier, så er det spørninger om det kunne røy av alle kampene og hente disse næsene. Og hva vi har da vanlig ikke så øyelig tro på i Gøte, så at nei, jeg tykker at det kanskje mer enn åpnes enn man kanskje gjør seg færre om det, og hva jeg kan godt få stig på styr uresten av disse mer sånn, så at jeg tykker han er mer enn 50-50 distre enn Vøysikker en greie favoritter. I stedet når Vøysikker så vunnet jeg atri, men man var sånn benji fyrt av at han har stebet sier at det kanskje er dotter som er grøv som i fjør, men her er gosses vi er en akrobater og homa, og jeg har gjort det, så at det er mer enn 50-50 distre min over. Tvelli som ligger stavn og stavn til, altså på seks og oppstreimer, og just oppstreimer skal teppe meg på seks og markøyer. Vi snakker Europa, og vi snakker Dwight. Hvis han ikke penger på å spille eisene, det er en rettelig spennende disse markøyer. Ja, helt avgjørst, altså. Og ja, oppstreimer, jeg synes tve stegn etter for oppstreimer her, da. Og ja, vinner på seks, så Europa går på eventuelt oppstreimer, ja. Det er så, det tar vi resultat. Så det er en utrolig spennende disse. Så ja, jag vet inte, men ett eller annat ja, sista utkallt till Epsheimer och vi hade ju fram att ta snabbt vid Mettium och sista omfär att de skulle spela vid sin Europa-plats, men de slog inte till ordet. Så är spurningen om de slog till mot Epsheimer. Till Epsheimer är det lite en otrolig gav av stövet där det var inte li så illa väl förra parta kapitel. Då kommer sen du bakom. Ja, då kommer där och kanske är det här som här var det. Det större kjölsalighet i kjötten att det kommer att hända dessen här. I samma läggaren är i större mån hänka och i bära vid näglarna för jag kan ska lägga som få att trycka sig här där syster råk och plåse. Som ett mån inte är trycka där faktiskt kappis som en okej kapping men dumpa där och dum plåse ner så vet jag inte hur nöktig man är i sådana vi akkurat testar övna. Men att det är en dessen som är pura, jauner och trobla att mäta om men ja, typ 6 är det kanske större om hon kan dö på att ena stiger så kunde det här spelas inte mer affär kan man säga som så. Och så spela mer på kontra och här har det absolut typ när till det. Så att kanske ett eller annat är det en alltså i snudget för typ 6. Ett eller annat som man verkligen, ja, anker kanske tar som fullt stiger till allt. Det är väldigt svårt, men HP är väl rättligt komfortabelt i allt det här. Låt oss säga att det här spänningen blir rättligt lite och om TP-gen var sundagen så har vi alltså spänning till alla första bruksmän. Ska man vänta till? Ha på TP-gundadel? Man kan vana det, men jag väntar det inte. Jag har alltid hoppat att för gott till affärer. Få gumpa in för några runda läkare och ta affärer inte. Jag tycker inte bara att jag hoppar i fötterna i röver. Så att jag tycker att FMIT och nyflyttningen vill avgöra det i gundadel. Och hade jag lyckats inte rätt scenarier så var det 1908 för att låta vinna gott. TP låta känna ner och ha på vantesten för rätt. Så att det tar jag var mer sannolikt än en gång. Kan det ha någon tydning att ha haft en 8-touch-spelare i landslagsrörelsen och nu på Angel och Allanslinn? Ja, en påståndtutning tryck. Termännen är skarspelare och matte. Det är ju rymdat säker på. Så det kan det gått att ha haft. Så är det 0-2 väster AB. AB, för AB har han alltid sagt 0-2 väster för att lägga mycket erfarenhet. Men det är inte lika nämnt att vi är service på fotboll som tar tag om Avidjan. 0-2 väster. Men alltså, Hagbilla, det är större slutet. Vi ska lägga av att det här finns för fast i 0-2 väster. Och AB är så eller så tryggt att rent i redskundar så snarare med att göra det här styr att jag vant att Tandisen som vi har spalt i havn, det var allt ordentligt att ta på tammata. Men jag tycker att lycka väl att jag nu som helst ut appen och jag vänjar och tycker att lycka väl att det här vill jag säga ganska ända väl. Ja, ända väl och så säger jag pent farväl vid backen och han får lätta sina grejer och skräckvar. Så att ja, jag tycker att lycka väl att. Och det här var en öjlig övergång, det här måste jag säga. Härifrån att det var fullständigt, ja, att det liggande sparta var undervannskapen kan man säga. Och så att det så klara fotas där att tror jag tycker vi att det här var funktion så frättas det in att affären kan vi lära till faktiskt helt säkert. Och du kanske helst kvant att least med upp i ett sätt tror ju för Arn.
Kapitel. Nu rent det spelar det till det är ni men det är lite rymligt komfortabelt så. Ja, lite otroligt vad för så. Nej, det är fair och av och det måste sätta flott. I mån till tar stöv kan så där blir vi kapitel. Han annars faktiskt Ölles men det är han är efter fåglar för och är för vi känner någon topplig energi. Atlas där är det ett mån till två poster utslett i kapitel. Ja, han helt av just och test mer Och det är lite nummer två, tror jag, skulle jag helst säga. Ja, och det som är särskilt avvärst, och i hessen kampen akkurat, och om man har lyssnat långt fram, om så är att en så vinner i Fuglafjörden, så är stegamånen så mycket löjt till att OF inte vinner så sista dist, och en så vinner så sista dist, så börjar det omplås. Det är fyra stegamånen som nu är, ja. Ja, så tatt är det här, och det vill säga, och OF är väl lejsen trobland dist, mot 6-1, som framvist har alla spel för Robocop, men Rune Sikar lejsen trobland dist mot Rappe, ett eller annat stämmer, så det kan inte vara Rappe den här, och nu måste jag göra inte komma till Rune Vysna, så att, nej, men här är en öjla stor spänning, och som faktiskt ödlon 8 har på TB halde till så 50-50 där slits ju oss nära här simpelt så att ölar inte att spå men heter scenario hemma inte vant för trim för 5 veckor sen nej det blir alltid rock ja lucka touch the plus som är fullt bokat till norra väst bokat akkurat ja det är färdigt vi har startat med att robba på plus men det ligger ju att ha på första plus ja och det är flitigt ligger att låtsas ja mer att TB en nästa annan men alltså spänningen är ju otrolig vi skapar ingenjör och förvänta att det ganska till app ja att här kunde göra hata stant i här komma tror jag att det är alltid till att det är mest positivt tänker Och då ser man vid UF stadverket att här är så Robocop T så om man har Elijah Time här. Men kunde Tars och få oss att ha annan plats här så hade jag snitt. Det är fantastiskt flott. Tar mält ut att här vill inte vara före matcher. Tar för ett och i teorin är hänkade då igen och det är två gånger för ett. Alltså. Jo. Det är därför du. Ja men det skulle vi det här vara. Och det som är så gott att jag utmäls ett månader till att man får ett i Hagsta. Och av er upp mot Hagsta kan det gått som enda bant under till. Jag ställer mig bara säga okej, hvis vi kommer ut i Robocop så är det gott som en ganska tidig foten av spetarna löjts inte och Notta kanske släck i allt detsamma, men nu har det sett sig högmål och av er emot ett högmål så är det kommande otroligt längt kan man säga. Jo, det var spännande. 6 ungefär, vi är alltså där. Söndag den 20 oktober, Vutsjögur Kaui, Ibsämre på 6, du har BTP, Norsjö Väster AP och UFNSOI. Och alldeles dessutom är söndagen var lagt till klockan 15.00. Så träffar vi, äckligt spännande. Jan Sjöksson, ja. Fyra. Gå vi skift.